den vill jag ta i sådana fall. Jag tror det kan bli parkour på den här. Är det parkour? Parkour. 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 Oh, vänta, vänta. Jag drar parkour in. Sista. Parkour. Där, ja. Han kan glida över här. Vi drar den lift nu, för här är ganska kul åkning. Var det igen? Jag blöder va? I've drawn blood.